Och du äter tomater, ja precis. Och så äter du kött. Och så äter du... Vad äter du mer? Vad har du mer på tallriken? Vad äter du? Potatis, ja. Ja, sen du och pappa har grillat, va? Mm, du och pappa har grillat det. Det var gott. Och kramas gjorde ni det ute, ja. Mm. Hej då. Där ute, ja. Ute tecknar du. Och du hade mössa på dig. Pappa också, ja. Ska vi säga hej då, då? Hej då. Hej då. Hehehehe